en diskussion där bara några studenter ska diskutera, men där alla studenter ska kunna läsa vad som skrivs. Ja, det är faktiskt möjligt att göra. Och tricket är att göra det som en bedömd diskussion, där du styr behörigheten att diskutera med tillgänglighetsinställningar. Det är en del manuellt jobb, så det här vill du inte göra i en kurs med många studenter. I just den här kursen är det relativt få studenter, och det är så att studenterna ska opponera på varandras arbeten två och två. Och då behöver jag helt enkelt lägga upp en diskussion för varje opposition. Jag väljer att göra det här i modulen, så jag klickar på plustecknet för den första. Och så väljer jag att lägga till en ny diskussion med ett nytt ämne. Och den här diskussionen får heta Bertil opponerar på Görels arbete. Och sen klickar jag på rubriken för att göra de inställningar som är nödvändiga. Och jag går direkt upp och väljer redigera. Och allra först skriver jag en kort inledning så att jag förklarar hur det här är tänkt att fungera. Och nu rullar jag en bit ner för att ta itu med resten av inställningarna. För det första tar jag och bockar för tillåt svar i trådar så att det blir en riktig diskussion. Och sen bockar jag också för att det här ska vara en bedömd diskussion. Men jag låter bedömningen stå på 0 möjliga poäng, för jag har inte tänkt hantera någon bedömning i det här. Och sen går jag lite längre ner. Och i och med att det här är en bedömd diskussion så finns möjligheten att tilldela till olika personer. Och jag tar bort här där det står alla. Och så lägger jag till Bertil och Görel. Och här väljer jag också ett färdigdatum för när oppositionen förväntas vara färdig. Sen går jag lite längre ner och så klickar jag på Lägg till här för att lägga till alla övriga. Och jag skriver alla i den här rutan. Men Canvas ändrar då den texten till alla andra, för Canvas fattar att Bertil och Görel har helt egna villkor. Det är ju de som ska diskutera. Och här, allra längst ner, så sätter jag ett låsningsdatum för alla andra. Och ett låsningsdatum, det styr när det inte längre är möjligt att bidra med någon input i en diskussion. Och om jag då låser den diskussionen till igår, så blir det så att i och med att det här datumet redan är passerat så kommer Bertil och Görel kommer att kunna diskutera i den här diskussionen. Men alla andra, när de kommer in i diskussionen, så kommer det att stå att den är låst för kommentarer. Så jag tar och sparar och publicerar diskussionen. Och då kommer det alltså att fungera så här att när Bertil är inne, då är det en helt vanlig diskussion och Bertil kan skriva i diskussionen. Men när en av de studenter är inne som jag inte namngav i den övre rutan, i det här fallet Anna, så kan denna studenten läsa vad som är skrivet i diskussionen. Men det finns ingen ruta för att skriva och det står att ämnet låstes den 6 september.